Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Lite Halloween-musik i bakgrunden, det är alltid kul att höra. Det är grått och det är trist och det är dåligt väder och det regnar och det är Halloween helt enkelt. Jag kan inte mer passa bäst när jag testar. Som breriska häxhatten med saken och onion. Limited edition. Sorry. Metallutlåtande. Men jag tänkte att jag ska öppna den här. Och se om det är det. Jag hänger djuren. Luktar sakskimmen och onion. Ser ut som en häxhattan. Sjukt gud av dem. Gott. Tar jag inte. De här var sjukt goda. Toppbetyg. Faktiskt fick för mig. Faktiskt en 5 av 5 helt enkelt. Så rekommenderar att köpa dessa. Men kör man inte smaka dessa. Spring och köp dessa till närmaste affär. Den här påsen kostade 29 spänn. Men det var inte så farligt, tyckte jag faktiskt inte. Ja, men jag hoppas att ni gillar min video. Jag testar sombreriska häxhattar Saco men Ono Limited Edition. Här uppe. Så. Ja. Extra fräs. Extra frasiga var de också. Ja, men jag hoppas att ni gillar videon där jag testar chipsen. Så syns vi i nästa video. Lovar er, ha det bäst och trevlig Halloween.